Men nu kör vi. Underbara naturupplevelser. Det känns lite pirrigt faktiskt. På Europas vackraste campingdestinationer. Inga vägar, inga bilar. Helt perfekt för vår nästa aktivitet. Följ med Martin. We want to eat everything here. Och Erika. Så är det bara. I en helt ny säsong. Kan du tänka dig att ha en sån här utsikt på din semester? Då vet du vart du ska be dig. Gone Camping. Säsongspremiär lördag 18:30 på TV8.